Lia, Ja, det Madde. hej Madde, det är Sören Svensson här. Det är så här att du har pratat om personer som är arg på folk som åker innanför bommen vid Lida förskola. Istället för parkera och gå sista biten så parkerar, så åker man innanför bommen. Men det är så, jag måste åka innanför bommen för att komma dit till det här. Det finns en handikapparkering där. Ja, alltså vissa som har tillstånd får ju åka in. Men var är Ja. handikapp... Abba på Jag blir baksidan på dagis där? handikappad, pensionerad, pensionär. Ja, men absolut. Det finns ju de som har tillstånd. Det här var Ja. två unga personer och när de inte hade bomnyckeln så åkte de gångbanan. Det var ju det jag blev väldigt irriterad över. Därför skrev du att man inte får åka innanför bom. Om För man har jag gör ju tillstånd. det. Ja, om man har tillstånd får man absolut åka in i bommen. Men om man inte åker. Menar du det här på Facebook som jag skrev i gruppen? Ja, du har skrivit en Ja, face. på Face. Facebook. Men Ja. om jag åker där, varför blir du inte arg när jag åker där? Är det för jag... Men om man har tillstånd så får man ju åka där. Varför Det finns väl inga har jag konstigheter. tillstånd att åka där? Om man har ett tillstånd så är det inget fel. Då har du ju också fått en bomnyckel utkvitterad, eller hur? Jag har en sån brandnyckel, en sån Ja. bomnyckel, men jag har inget Ja. tillstånd att åka där. Jag åker ändå, men jag har en nyckel, VIA-gången till mig. Och jag öppnade bommen och jag får åka in där, hon sagt. Ja, men då så. Då har du ju fått ett tillstånd att åka in där. Är det Den här tillstånd personen när som man jag... säger att man får åka? Elvira sa jag fick åka in där. Ja, men då får du ju åka in där. Då har du ju fått tillstånd från Lida. Den här personen hade ju ingen bomnyckel utan passade på att åka in när bommen var öppen. Sen var den stängd när han skulle åka ut. Och då kom de inte ut på något annat sätt än att ta sig förbi på gångbanan bort till övergångsstället längs med Tungelstavägen. Och det var då jag gick med kapuschongen uppe. Och de åkte med sån fart så hade det kommit barn på en cykel där. Alltså jag kan bara... Usch, vad som skulle kunna ha hänt då. Hade hon sett på att barnen så den dog då? Ja, alltså det har varit på väg att hända en olycka där Men... för en 2, 3 år sedan. Jag tror inte att någon har blivit påkörd, men det har varit på... Alltså, för att många föräldrar är ju tyvärr så att när man har lämnat sina barn så verkar det som att man lämnar vettet hemma och man tar bilen och så bara gasar man iväg. Och är det då gångbanan som är på väg till dagis där släpper ju många sina 2, 3-åringar och de får springa i förväg. Så man vet att det är inga bilar där eller så är det bilar som kör väldigt sakta. Det är förskolepersonal eller sådana med tillstånd som kör sakta där. Och det är då man blir så irriterad när det är då föräldrar som har varit och lämnat sina barn och inte orkar gå från parkeringen. Som då kör dessutom väldigt fort på gångbanan där vid dagis. Det är så. Men de som har tillstånd har inte sagt någonting om. Vad ska man göra om man ska få tillstånd? Kan alla få tillstånd att göra det? Ja, för det första, om du har tillstånd för handikappade, då är det en variant av tillstånd. Kan Det jag inte betyder bli ju att du inte handikappad? Jag behöver gillar åka inte att bli nära. kallad handikappad. Jag Nej, gillar förlåt. inte... Rörelsehindrad. Ja, Jag är förlåt. funktionsnedsatt. Jag är funktionsnedsatt. Okej. Ja, men Jag vill tillståndet inte bli heter ju kallad tillstånd för handikappad. Jag gillar rörelsehindrad. inte att Det bli man det. får Jag om får man inte ska stå tillstånd på att sådana kalla mig det. parkeringsplatser, Jag är eller hur? handikappad. Jag vill bli kallad funktionsnedsatt. Ja, okej. Du vill ju Men nu pratar vi om vilket nedlåtande. tillstånd det var Du man skulle behöver inte ha. vara Och för att få stå på en nedlåtande mot parkering... mig. Förlåt? Du behöver inte vara nedlåtande mot mig. Men Du det är bor jag i inte. huset. Vi pratar om vilken variant av tillstånd. Och det finns tillstånd för rörelsehindrade. Och det är med de tillstånden man får stå på parkeringsplatser som är till för rörelsehindrade. Och de ligger ju bakom förskolan. Visst är det så? Det är inte att vara nedlåtande. Du sa att jag var dum i huvudet. Sa du att jag var handikappad?
varit? Man kallade det för handikapptillstånd förut. Nu heter det tillstånd för rörelsehindrad. Lär vad det kallas. Lär vad det kallas. Du gör folk ledsen när du kallar mig så. Men, var det något annat du ville prata om, eller? Nej. Men ha en trevlig lördag. Ja, det är samma till dig. Hej. Det låter kåt. Förlåt? Det låter kåt. Det låter när du pratar. Hallå?